Okej, hörni, nu är vi inne i mars. Så jag vill bara säga det så att det inte blir några förvirrade kommentarer. Ja, det här är klipp från mars. Det kommer stå datum och tid på alla klippen så ni vet precis vart vi är i kalendern. Varsågod. The other girls in the backseat, me in the front 'cause I'm bad. Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Jag håller på att städa och förbereda lite grann, för imorgon kommer Enya och Disa hit och ska liksom vara här i en vecka. Så det ska bli jättekul. Så jag håller på liksom på, men alltså jag förbereder så mycket. Jag håller på och skurar som ni såg. Jag har madrass här som nu Luna har ockuperat, som Disa ska sova på. Jag håller på att tvätta lite sängkläder. Jag håller på att tvätta madrassskyddet till bäddmadrassen också. Inte just för att de kommer, utan mest för att så här, det behövdes och ja, det blev så helt enkelt. Jag jobbade i natt, så jag har inte sovit någonting. Men det är fortfarande tidigt liksom, alltså. Jag är mitt på morgonkvisten här. Så att jag håller egentligen bara på att, jag har en lista såklart på vad jag ska, vad som ska göras innan de kommer. Och jag hoppas att jag kommer hinna göra så mycket som möjligt innan, för imorgon, de kommer ju liksom imorgon klockan 9 på kvällen, så imorgon under dagen så ska vi på 80-årskalas, så då kommer inte jag ha liksom jättemycket tid att så fixa och förbereda, så att det är lika bra att jag gör allting idag. Och vi kan ju gå igenom lite. Jag ska försöka inte bli allt för långrandig, men ni vet ju att jag älskar att prata med er. Och jag har skrivit alltså alla dessa akkrediteringar, och jag har liksom mängder kvar att skriva, plus en hel drös med diplom fortfarande. Så jag tror jag har skrivit över 100 diplom nu. Men jag har typ hälften kvar. Men då ska vi se här. Här är liksom min att göra-lista. Så. Jag kan läsa. Köpa kattmat. Det har jag gjort. Handla mat plus frukost. Det har jag gjort. Fixa madrassen. Jag har inte fixat den helt. Jag ska rengöra toaletten. Jag ska skura, ska plocka undan liksom så här lösa grejer. Jag har gått ner med alla SM-grejer, inte diplomen och akkrediteringarna. Men allting annat har jag lagt ner i förrådet. Ja, plocka undan, jag ska tvätta, det håller jag på med nu. Byta lakan, det håller jag också på med. Hämta paket, det har jag gjort. Hämta upp täcke plus kudde, det gjorde jag nyss. Och då ska jag bara tvätta det så att det är fräscht. Rengöra badrummet och dammsuga. Det känns som att det var något mer jag skulle göra. Jag ska publicera en YouTube-video nu. Och klippa klart en annan. Och sen ska jag beskriva ett CV. Men det är liksom inte prio nu direkt. Utan det kan jag göra sen när jag är klar. Jag borde äta frukost. Jag ska ringa en bank. Jag måste göra min... Det är ju mars nu. Det är mars! Välkommen mars! Så att februari är över. Så då ska jag fylla i... Jag har fyllt i lite redan. Som är här. Det är bara att en jag Disa kommer. Och att SM är. Så det ska jag fixa. Det är inte heller prio. Alltså det där kan jag göra imorgon typ.
Men ja, så här ser det ut just nu. Lite stökigt. Jag måste fylla i luft i min cykel också, för jag har köpt nya. Jag är någon som snodde min ventilhatt. Det är väl inte jättebra att jag visar upp det här nu, för då kommer väl någon sno det här också. Men det här är min nya ventilhatt. Det är liksom en LED-lampa som alltså startar när man cyklar. Hur coolt? Den kommer att lysa grönt liksom. Det fanns ingen rosa, tyvärr. På Biltema. Så det borde jag också göra, men det är inte heller prio. Jag borde typ så här. Jag har typ inte mycket sopor. Men bara så slänga så att det är slängt. Och sen typ diska. Gud vad jag borde skriva upp det här. Jag ska skriva upp det här. Men jag ska fortsätta lyssna på podd. Och bara göra klart. Så får ni hänga med under dagen. Oj, oj, oj. Vad trött. Jag fortsätter så mycket. Alltså jag är så fruktansvärt trött. Jag kan inte ens ta en nap i min egen säng. Jag var tvungen att dela upp alltså bäddmadrasskyddet är ju liksom två lager. Så att jag har tagit ena delen, har jag tvättat, och den är torktumlad och klar. Och nu är andra delen i tvättmaskinen. Så att jag kan inte sätta på det förrän det har torktumlats klart. Och jag kan inte ta en nap på den här heller, för att det här madrassskyddet är också, ska också tvättas. Så att jag funderar nästan på att, för jag ska dammsuga. Nu har det torkat här ute. Så att här ute är det liksom finito. Här är det klart. Behöver inte göra något mer här ute. Det är från den här tröskeln. Och dit är det liksom saker att göra. Och sen inne i badrummet. Men inne i badrummet kommer inte jag att göra någonting förrän jag har tvättat klart allting som ska tvättas. För nu ligger liksom lakare över hela golvet. Så att jag tänker nu. Jag har suttit och redigerat en video. Den är magsjuk, så den är jag typ klar med. Jag har bara några liksom videos från telefonen som ska föras över till datorn. Så det ska jag göra. Och sen är den videon klar. Jag har schemalagt videon innan. Alla hjärtans dag-videon. Så den har liksom premiär så ikväll. Premiär? Gud, vem tror jag att jag är? Den går live. Ikväll nu. Ni har ju redan sett den vid det här laget. För att, ja. Ja. Så. Ja, det har jag suttit och gjort. Sen har jag också så delat upp alla grejer här. Det där kommer jag behöva sitta med ikväll. Vet jag. Jättetråkigt. När min kille är här och liksom vi ska så ha det mysigt och fredagsmys typ. Men jag kommer behöva göra det för att annars måste jag sitta hela tiden när en jobb är så här. Och det blir så tråkigt. Nu ska jag dammsuga här, tänker jag. Sen ska jag skura här. Och då ska jag slänga iväg vattnet, skurvattnet. Så att jag har nytt skurvatten till badrummet. För att där krävs det lite mer ansträngning, om vi säger så. Och sen efter att jag har gjort det, alltså klockan är bara 11, jag har ringt banken också. Så det känns jättebra, jätteskönt. Soporna, det är ingen så här prio. Det kan jag göra sen, liksom. Samma sak med cykeln. Jag har fyllt i hela min den här. Så att nu är den liksom färdig. Sen är det bara så små grejer. Så efter att jag har dammsugit och skurat här, då kommer jag, oavsett, kommer jag lägga mig på den här skummadrassen och typ ta en nap. För att det känner jag att jag förtjänar efter att ha jobbat hela natten. Det är så fucking svårt. Och den är så tung, den här jävla skumgummimadrassen, så jag håller på att dö.
Oh my god. Det blir liksom knöggligt och... Alltså jag vet inte hur länge jag har hållit på med det här nu. Jättelänge. Åh, jag blir alldeles svettig och varm. Åh, gud. Och så har jag blivit inspirerad att tvätta mina kuddar också. Men jag är jätterädd att, att de kommer bli knöligare. Alltså än vad de är. Jag orkar inte. Alltså jag är jättetrött nu. Jag har fortfarande inte sovit någonting. Jag har tvättat jättemånga maskiner. Som sagt, den här är klar. Och den här krymper ju lite varje gång man tvättar den. Så att, och det är ju liksom inte den där skumgummi-madrassen. Och bara att få i den här är så jävla jobbigt. Men jag har i alla fall skickat iväg CV med jobbansökan. Och jag försökte föra över mina bilder, men det gick inte från telefonen. Utan det var bara så här, vissa bilder som fördes över, vilket jag fick panik över. Jag kunde inte använda min AirDrop från telefonen till datorn längre. Vet inte varför. Det går från datorn till telefonen, men inte liksom tvärtom. Så att det måste jag försöka lösa så att jag kan klippa klart den videon som var innan den här. Alltså jag var inte så duktig på att dricka idag. Jag drack ju liksom 3 Red Bulls på väldigt kort tid under natten. Så jag kände att jag behöver alltså kissa ut typ all Red Bull. Jag har gått på toa så många gånger. Det är ju nackdelen med att dricka vatten liksom. Ja, nu är diskmaskinen klar också. Gud vad bra. Snart kan jag bädda madrassen där borta. Och så fort jag har fått på det här... Nej, jag ska tvätta det först. Skitsamma. Det var ingenting. Det här kommer ta jättelång tid. Och jag är liksom... helt jävla sopslut. Ja, det blir så jävla buckligt. Helt sinnessjukt alltså. Jag borde egentligen köpa en ny bäddmadrass och skydd. Det här är lite... outdated, så att säga. Ja, jag ska fortsätta kämpa med det här. Så får vi se hur det blir. I värsta fall får jag väl typ så ligga ute i natt. Och nästa natt. Men, ja. Det var det jag ville säga. Jag vill inte ta allt för mycket tid med att prata för att det blir så långt då. Alltså jag är så produktiv idag. Herregud. Jag var lite så här, ska jag ta en nap medans tvättmaskinen är igång? Men jag vet inte, jag kan inte riktigt slappna av i skallen. Min kropp är helt slut som helst. Så att jag tänkte jag gör lite nytta istället. Så jag håller liksom på att skriva, jag har gjort 11 akkrediteringar hittills och 12 diplom. Och då har jag liksom delat upp dem så. Här har vi Aerial Hoop Sport. Här är Artistic Pole. Här är Open. Artistic Hoop. Artistic Aerial Pole. Så att jag så kan lägga in dem i rätt mapp. Och sen ska jag lägga in dem här i rätt bunt. Så har jag liksom alla namnen här som jag läser av. Och sen checkar jag av här. Och det är väldigt liten text här som du kan se. Så jag har gjort hela den här sidan med namn. Och så har jag kommit hit. Så att jag har den biten plus den biten kvar. Och sen alla typ domare och funktionärer. Alla som ska vara på plats, liksom livestream. Kommentator, ja men ni fattar, allt sånt.
Så det håller jag på med och jag hoppas typ att jag kan bli klar. Alltså kanske idag. Det kan vara önsketänkande. I alla fall klar med alla atleter. Jag kommer inte ihåg hur många atleter det är. Oh my god, just det, jag har ju alla chaperones, coacher, mänsklig rekvisita. 158 atleter totalt. Så att det är liksom 158 såna här som jag ska skriva till bara atleterna. Och sen är det en jävla drös med alla andra som vi andra som är involverade. Och det är 33 av de här som tävlar mer än en gång under tävlingen. Så det är fler diplom än vad det är atleter. Ja, ni fattar. Det är väldigt smidigt att göra det här i sängen, för då kan jag liksom lägga det. För jag kan inte liksom bara lägga allting på hög. För då kommer liksom namnet kommer ju smetas ihop med allt annat. Och det är så här, ah. Men det här är typ, det här är lite såhär therapeutic. Alltså det är typ trevligt att sitta och så här, skriva lite igen. Det är väldigt mycket bara, men jag tycker typ det är lite roligt. Snart hoppas jag att... Och nu tror jag att... vad heter det? Torktumlaren är klar. Så då kan vi gå och... kan lägga ut madrassskyddet till den där madrassen. Luna har ju legat på den där madrassen. Alltså ända sedan jag kom hem. Hon älskar ju att ligga där nu. Så att nu, gumman. Älskade vännen. Ska jag störa i liksom... Får jag bädda här? Får jag det? Får man inte bädda? Älskling. Kan jag bara förflytta dig så här? Nej, det gick absolut inte. Nu ser du. Ska du få något fräscht att ligga på? Okej. Tut tut. Tut tut. Oj, vad hål är den här? Där. Och sen ett lakan. Gud vad omodernt det känns med en sånt här lakan. Man är ju van vid så här, dra på lakan nu för tiden. Oh. Gud. Kom till ryggen typ. Gud, jag typ kissnade igen. Alltså fan. Oh. Okej. Vi hörs sen. Uppdatering. Jag har cirka 40 diplom kvar att skriva. Jag har ännu fler akkrediteringar kvar att skriva. Men alltså jag börjar närma mig slutet. Det känns så sjukt. Jag var liksom jättesent ute förra året med diplomen. Så det känns skönt att så här vara typ lite i nära typ. Jag är tillbaka, du vill liksom inte... Frida undrar om det är Martinus som är singel. Ja. Här, Frida, kan du bli tillsammans med han? Japp. Nej, men hon har ju kille. Okej, nu ska vi... Kolla. Här är Disa. Hon har blont hår. Supersnyggt. Här har vi André. Pojkvännen som hon där alltid säger. Killen, säger jag. Samma sak. Lite outa honom. Ja, hon så, kolla, jag visste inte så. Hon funderar på det faktiskt. Men det är rosa slingor. Så. Men jag, hur gammal är Frida? Ett år yngre än mig. Tyvärr, hon är lite gammal för Martinus.
Och du filmar ju som att du är så här sport, den här jävla sportvideo. Det är så här går det. Kolla min snygga öga. Måste vara lite mer stabil. Man. Jag gör det. Vi ska följa med André. Jag gör det. Men du får inte filma för dåliga budet. Nej då. Denise, har du något tofflor? Jag har massor. Här är Luna. Det finns ju här. Kolla, hon pussar kameran. Jag kan ta den här då. Oh, Anna. Det känns jättekonstigt. Ska vi följa efter pojkvännen? Okej, nu får vi visa för dig. Det är slut det här. Nej, då gör jag det. Ja, jag vill inte jag har aldrig kollat upp det, vi går inte på lär. Kom nu guys, nu går vi upp och kollar. Kolla inte. Okej, så. Ja, jo. Vänta på mig! Nej. Ja, du måste låsa. Ja, guys. Jag har gjort ett schema. Vill ni se? Dora för att försöka ta på mig. Och... Nej men gud. De har ju gjort ett schema. Jag satt i bokstavlig med telefon i handen. Det var ingen som ringde mig. Nej. Inte mig heller. Fick. Imorgon. Nej. Måndag. Ska vi till Stockholm. Imorgon ska vi spela hennes hår. Ja. Och så är det Snifyrs hår. Jätteroligt där. Vi ska ta på oss. Och så ska vi lära. Ja, och vi ska till Turbo. Älskar Turbo. Har du köpt apelsin? Nej. Tåget. Hör du? Mm. Vad visste du det för? För att jag är bra. Ja, det är fan nu. Vill du ha kokosero? Ja. Eller vill du ha någon annan? Det var den är låten är rolig. She's a Serbian dancing lady. Vi måste visa våra moves. Värst för att vi. Dancing moves. Okej, okay, nu ska vi visa vår lala Gunilla dans. Du får klippa bort det här. Nej, absolut inte. Jo! Okej. Okay. Okej. Okay. Du måste sjunga också. Lala Gunilla. Okej. Det var jättebra. Gud vad jag kommer bli att klippa ihop det här. Det är mycket material som helst. Till dig framtiden, Denise. Hej! Förlåt. Jag ber om ursäkt. Nej. Det kan vara roligt. Men om du bara håller kameran stilla så blir det jätteroligt. Du står ju... Alltså hon är så här, det här är en jävla. Kolla. Så. Ja, det var svårt. Ja, det där är hårt. Du är Parkinsons. Ja, exakt. Men vad det? Det är en sjukdom. Ska du sova här inne? Jag visar så var uppe på din säng. Ja. Ska jag göra den som du ska göra? Och lite mer. Lite mer? Jag gjorde exakt sådär. Det gjorde du absolut inte. Visa någonting annat. Oj jävlar vad din rygg knäckte. Nej. Det ska vara sådär. Alltså, du... Okej, nu finpackar hon verkligen. Ja. Får jag berätta vad vi har gjort idag? Vad har vi gjort idag? Vi har varit hos Maria, Lasha och Marianne och hennes föräldrar. Det är typ det vi har gjort. Vi har sprungit. Det har vi. Och vi, sen har vi sprungit runt halva Sverige. Nu har hon byxor på sig. Nu matchar vi. Och ja.
Vill du ha tröjan som matchar till också? Ja. Där ser vi Denis. Man ser inte här. Du får zooma in. Superbra. Nu ska vi se Disa skills här. Du håller på att träffa Storlin. Du håller på att träffa Storlin. Så ja, Disa är liksom färdiga. Jag är. Så bytta om. Jag och Denis är. Vad var vi? Babi. Jag har rosa och Hogwarts. Okej. Vi har suttit och kollat på American Horror Story. Det var faktiskt, den är faktiskt bra. Men det var lite läskig om jag ska vara ärlig. Och lite äcklig också. Det är meningen. Vad ska vi göra imorgon? Och till Stockholm. Men jag har ju sagt det 14 gånger nu. Räcker inte det. Vad ska vi göra i Stockholm? Bara på affärer. Vi ska upp till för Sephora. Det är det jag vet. Och normal. Vi ska köpa några grejer till kompisar, du vet. Hashtag till dig, Tuve, Hanna och Klara. Ni tar mina pengar. Dock så jag fått pengar att skriva. Jag kommer behöva klippa bort så jävla mycket. Alltså, död tid. Död tid. Ding. Se hit till vloggen, vloggen. Lockar mitt hår. Det ser ut som att jag har en ögonfransar. Vad sa du nu? Det ser ut som att jag inte har en ögonfransar. Visst. Nej, nu är jag ledsen. Vi ska till Stockholm snart. Bye. Okej. Nu har jag redan sagt vad vi ska göra. Men hon står och lockar mitt snygga hår. Och sen ska hon locka Disas hår. Och sen så ska vi åka till bussen. Vi ska inte åka till bussen. Vi ska gå till bussen. Men vi ska åka till tåget. Ja. Det ska vi göra. Så är vi hemma. Vi har inte vloggat någonting. Nej, kolla på din TikTok. Ja, på TikTok har vi vloggat. Så vi tänker göra en hederlig haul nu, tänker jag. Vi börjar väl med det tråkigaste. Coop. Vi körde var 10 för 35. Men det kostar mini donuts. Så vi tog 10 sådana. Jag köpte en sån. Jag ska förklara varför sen. Spraygrädde. Vi ska äta våfflor nu. Och sen två läsk. Köpte vi. Så det var det på Coop. Det är så som jättegott. Ha spraya så här, i donut. Mm. Kan vi göra sen. Ska vi se. Vi börjar på Asiatbutik. Ja, vi var inne på AM Store. Jag bara, för fan är det? Ja, det var min. Oj. Men alltså, nu tappar jag inte. Jag har tappat saker idag, kan vi tala om. Oj, vad jag tappat saker. Jag köpte ett gäng bundaknudlar. Carbonara. Den här. Lite jello. Ja, som vi ska testa i en video. Den här. Lady Baba. Med peach strawberry black tea. Jättesöt. Och sen köpte jag. Jag vet inte vart den är någonstans. Men den ligger här någonstans. Nej, jag la den i jackfickan tror jag. En sån mint grej. På TGR köpte jag en ny. Oj, så. En bok. Jättefin. Ett block. Jag köpte. Nej, den här köpte jag på normal. Och såna godisar bara. Jag köpte ni på TGR då? Ja, vi båda köpte varsin supersnygg. Mm. Så här rosa klubbor. Vi smaskar på ikväll. Ja. Normal. Så köpte jag Red Bullen. Oreos. Och sån här, alltså jag har letat som en jävla galning efter de här. Så att nu har jag det.
Med de här isgrejerna. Just det. Och vad köpte ni på Norrmalm? Ja, jag köpte cotton pads. Det var för de här 120 stycken för 10 kronor. Mm, bra. Jag med. Yes. Och sen så köpte vi... Jag köpte... smittförtagning. Oj, vilken stor. Jag vet, det var den största. Den är enorm. Och så köpte jag också så här... pastiller typ. Ja. Och jag köpte Golden Oros. Men första stället vi var på var ju då en... jag kommer inte ihåg vad den heter. Jag kan lägga in namnet här. Som då gick ut på TikTok och sa vi har den rosa Red Bullen. Vi är först i Sverige med det. Så vi åkte dit. Alltså raka vägen. Det gick så fort. Det tog 3 sekunder. Bara, här har vi hittat allt. Och så gick det därifrån. Så att jag köpte 2 stycken. Of course. Nej men snälla någon. Vad trevligt. Och det ska ju då vara den här fast sockerfri. Så att vi ska se om de här 2 smakar likadant. Så det kommer jag göra på TikTok. De här kostar 39 kronor styck. Alltså det är så dyrt. 2 stycken för 78 spänn. Det var, jag behövde dock inte betala pant. För det finns ingen pant. Men alltså. Nej, de är ju importerade. Från utlandet. Smart. Så att. Det är från Tyskland. Det var det. Nej! Jag var på Monkey. Älskar Monkey. Jag tycker det är så tråkigt att inte det finns här. Så de här hittade Disa till mig. Och jag provade dem och de satt som en jävla smäck. Det är alltså jättesköna. Som mjukisbyxor typ. Med en liten detalj. Och de kostar liksom 150 kronor. De hade kostat 250 kronor. De gjorde det när du skulle själv... Ja, när jag själv skannade, då gick inte rabatten in. Så jag skulle prata med hon i kassan, men hon fattade inte vad jag sa. För hon pratade engelska och när jag sa vad jag sa, fast jag sa det på engelska, hon bara... Okej. Okay. Så att, ja. Det är bra. Jag är nöjd. Är ni nöjda? Ja. Okej, men då ska vi ta plocka... Eller jag ska plocka undan det här. Och vi skulle byta... Ja, Enja. Vi ska byta blöja på Enja. Hon har ju skit i ner sig. Vi ska byta nål. För ja, vi ska byta nål. Gud vad vi är trötta. Alltså. Ja. Ja. Jag måste ladda. Kameran. Okej, guys. Nu ska vi gå och sova snart. Mitt hår är snyggt, jag vet. Frågar jag inte. Hennes hår är så mycket snyggare. Nej. Jo. Okej, vi har packat till frisov. Där. Och så min outfit jag ska ha imorgon är liksom det här. Juicy. Juicy couture. Och vi alla 3 har juicy. Fast i olika färger. Ja, vi kan lägga in en bild här. På alla oss. Jättefin. Jag har ju här, fast man kanske inte ser så bra. Det är från kameran. Ja. Oj, mina fötter. Vi har många bilder på oss. Jättesnygga många bilder. Och så kan hon göra ett litet kamera-collage med massa bilder. Och det kommer här. Supersnyggt, eller hur? Jag vet. Det är så bra. Vi har just nu liksom, vi har chillat och lyssnat och poppat till Marcus Martinus. Alltså älskar Marcus Martinus. Och sen så har vi också kollat på en serie. Jag har glömt vad den heter, för jag kommer inte ihåg sånt. American Horror Story. American Horror Story. Det är liksom olika stories per varje serie. Och avsnitten är typ 40-50 minuter. Och vi kollade på typ 2-3 stycken. Men vi ska duscha. Klockan är 12. Ja, time slap. Nej. Fan. Nej. Förresten, glöm inte att prenumerera. Och likea videon. Va? Bra där. Och likea videon. Ja. Glöm inte det. Glöm inte. Glöm inte. Förresten, hej Hilda. Om du kollar. Jag kollar säkert. Hej Hilda. Och hej Pervin. Jag vet att hon kommer kolla på det här för hon älskar Denise.
Hej Tuval, Hanna och Klara, ni vet ju oss. I love you guys. Och hej mamma. Det blir jättestelt. Ska vi bara säga hej till alla vi känner nu? Hej pappa, Bosse, Frasse. Jag vill också säga hej till min farmor, för hon kommer verkligen kolla på det här. Och hej Pia. Jag älskar henne. Hon är så söt. Och jättesnäll. Alltså, ja. Frulina. Ni vet inte. Hon är så söt. Hon älskar mig. Hon satt i min famning. Jag kan inte hålla i katter, de är läskiga. Mm. Vill ni ha varsin sovmask? Vad är det? Alltså en overnight mask. Over. Se, jag har tre stycken. Ingen aning. Jag har också den här. Då. Den. Vad händer med den? Jag vill ha den där. Den? Mm. Och du? Jag vill också ha den. Mm. Den var rosa. Den var typ jättestädig. Mm. För mycket klocka. Ska jag höra den över hela ansiktet? Ja, inte för mycket då. Du kan sova med den. Ja. Så tvättar man laddar på morgonen. Jag måste söka hjälp efter det här. Så. Håll i den. Oj, kolla mina bomb. Gud, du är jättetorr, gumman. Hon använder aldrig så hudvård, typ. Så, smär in. Gumman. Men min hud blir jättetorr på vintern. Ja. Kolla mina ögon. Vi hade inte live idag. Nej, vi hann ju inte. Det var åt så sent. Det är verkligen inte vårt fel. Det är allas fel. Vi kom hem sent. Ja. Lägger du till musik över här? Nej, varför ska jag göra det? Varför inte? Har du något där? Här, det skyddar här i näsan. Näsan? Näsan. Nej, det ska inte vara där. Ska det vara så här i hela natten? Ja, rumsfestis. Men det var kvitt imorgon. Nej. Det kanske är typ så här lite... Nästan flottigt typ. Men vi tvättar av det på morgonen. Suckar. Äckligt. Nu får du prata med din fans. Herregud. Det är så som du får. Så då använder jag denna. Jag vet inte om den funkar, så jag... Hoppet är det sista som lämnar den, så att säga. Jag har hört att den ska hjälpa oss, så att vi får väl se. Så, då ska vi sova. Ja då. Och jag tänker att vi sätter stopp här på just den här vloggen. Det kommer komma mera klipp. Massor. Jag har så mycket material från när tjejerna var här. Så det blir nästa video. Tack för att ni kollat. Och tumma gärna upp om ni tyckte att det var kul. Glöm inte att prenumerera. Ni får se jättebra, så hörs vi i min nästa video. Hejdå!